Ja, välkommen. Jag tänkte vi skulle grilla något som kallas armadillo eggs, som är en sån här stapelvara vad det gäller tillbehör eller som snacks. Armadillo betyder ju bältdjur på svenska. Varför det heter så vet inte, men det är ganska mycket inom barbecue-världen som har lite töntiga eller konstiga namn, och så även dessa. Man kan använda jalapenos eller padrones, det beror på lite vilken peppar. Men om man tar sån här liten grön peppar, fyller den med Philadelphia-ost och lite parmesanost, och sen så bakar vi in dem i lite fläskfärs eller nötfärs, vilket man vill. Och sen kryddar de och grillar dem här. Vi kommer ge dem lite rök, så det blir en himla trevlig snack. Typ som en liten, vad skulle man säga, på svenska skulle det nog kallas järpe. En liten färsbiff med fyllning. Ganska snabbt och enkelt att göra. Får en himla bra smak av röken i grillen, och jag kommer även att pensla dem med en liten söt sås för att få en riktigt karamelliserad yta. Så häng med, så börjar vi preppa, stoppa dem, fylla, och sen så ska vi lägga dem på grillen. Det är dags att preppa lite armadillo eggs. Vi börjar med såna här padrones som det kallas. Vi har Philadelphia, och jag har förberett lite grann med riven parmesanost, så det ska gå lättare att sätta ihop dem här. Det gör jag nu för att göra det enkelt för mig. Man kan skära av toppen här och kärna ur dem och sen stoppa i all smet i dem, men det är lite pilligt, så vad jag kommer göra är att dela dem på längden också, så vi får halvor, och sen packa in varje halva, för varje ägg som det kallas behöver inte vara så himla tjock eller stor ändå, utan då gör vi det enkelt för oss. Så fyller man väck innan mätet här, och sen så ska vi börja fylla dem. Så då har vi fått ut alla, och nu tar man en sån här klick Philadelphia, så lägger vi varje halva. Det är ganska enkelt här. Och fyllningen kan man ju också variera, det finns ju hur många varianter som helst på de här armadillo eggs. Det här är väl något av en klassiker, eller i alla fall den mest vanliga. Och allt eftersom vi fyller halvorna så kan vi också strö på parmesan. Jag har valt att finriva den ganska mycket just för att kunna rent fysiskt få i den här. Det är mycket lättare att göra än om osten skulle vara lite mer grovriven. Det är bra nu att det klibbar lite grann också, Philadelphia. Kör vi på så här tills vi har fyllt allihopa, och sen så ska vi börja rulla in dem i färsen. Så var det dags att knåda ihop dem här. Jag har köpt lite blandfärs, jag vill ha lite fläsk i också för att få mer smak. Jag tycker det är skoj. Och då får man göra en liten sån här form, och så ska vi klippa ihop det. Trixet nu är att få, jag ska ta lite mer färs, stänga in så att den här Philadelphia-osten inte rinner ut. Så där har vi en klar. Så det blir ett gäng i alla fall. Det man ska försöka göra här är att hålla dem ungefär samma storlek, mest för att de ska bli klara samtidigt. Så man inte behöver plocka av först halva gänget och sen vänta ytterligare 10 minuter till. Men ja, det här ser bra ut, så nu ska vi lägga på lite rub. Så där, nu kan man ju se till så man har inga luckor eller hål här någonstans, eller försöka knöka ihop dem så bra det går. Nu kommer jag lägga på en fläskrub, Casey Royale, som jag har tagit fram. Få på lite bra med smak utanpå, både lite salt och härliga kryddor, lite citronpeppar och lite sötma. Snurrar vi dem och så får de lite på andra sidan med, sen är det dags att tända grillen. Här kommer det bli skitbra, så lägger vi på en sås på den när de börjar bli färdiga. Det tror jag blir toppen. Man brukar, eller det är väldigt vanligt att man baconwrappar dem, jag vet inte, inget fel på baconwrap, men jag försöker hitta på något annat hela tiden, så varierar sig lite, så då kommer det bli det här och sen en lite klistrig sås på. Så, dags att elda. Så när jag börjar tända briketterna, här ser ni även ekveden som jag kan använda. Det är en halv, ja en tredjedels klabbe kanske. Får se om jag behöver använda fläkten för att få fart på briketterna. Det brukar ta lite tid, och jag tycker den här Barbecue Dragon underlättar. Men det verkar vara rätt bra väder, så det ska nog gå få fart på den idag. Så vi börjar komma upp i temp, så det är dags att lägga på lite trä för att få bra röksmak, tänkte jag.
Se om jag kan montera denna. Så. Den där. Perfekt. Jag är på väg runt 110 grader nu, så den får ligga tills vi kommer upp i 130. Då blir det bra. Det är precis lagom. I och med att det är färs så behöver vi inte köra så himla låg temperatur. Ja, men nu ser det bra ut. Jag har fått lite fin rök här, så nu lägger vi på. Jag utnyttjar utrymmet här och sprida ut dem lite grann. Så där, den ser jag hoppat ut, sätter vi tillbaka. Nej, jag vill inte. Ja, det duger så. Perfekt. Sen har de legat på en halvtimme och fått fin färg tycker jag. Hur länge ska de ligga under ni kanske? Ja, tills innan temperaturen i alla fall är och det spelar jag, menar jag färsen förstås. 65 grader ungefär. Så en liten stund till, men jag tänkte att jag ska pensla dem med den här såsen. Jag har köpt en färdig sås för en gångs skull, honey barbecue sås. Får vi se hur den funkar. Jag har inte provat den här innan. Jag brukar koka dem själv, men idag är jag lat. Så då körde jag en köpesås. Så någonting, men de ser fina ut, har fått bra färg, så vi kletar på lite sån här. Den här såsen har jag valt för det är lite socker i den. Just för att få en riktigt klistriga armadillo eggs. Men säg en 10 minuter till, kanske 10 minuter en kvart, sen tar jag dem. Så där, nu har de legat ett tag. Jag tror det börjar bli dags att ta dem faktiskt. Jag lägger den här. Det här ser ju superfin ut. Ja, får vi provsmaka. Det ser ju riktigt fina ut här. Och skär i den. Kolla, snyggt, bra tillagad. Man kan se till och med att den har fått lite färg av röken. Får vi se. Riktigt bra smak. Ja, kalasbra. Här kan man välja, som jag sa tidigare, vill man ha jalapenos eller någon starkare peppar, ta det. Padrones här, eftersom det är små barn som ska äta som inte gillar. Får jag ta en bit till, det här var ju kalas. Tiden det tar sig 30-40 minuter, det beror på hur tjocka man gör de här så att säga. Men sätt en termometer i och kolla, alltså i färsen, inte i osten. Så ser ni, ligger det på runt 65 grader, då är vi färdiga. Kalas! Kul att ni kollar!